Där. Jag sa att jag körde på två hjul. Alltså den där lilla som inte rör sig. Vart lilla? Jag såg den. Den var på två hjul och körde. Och sen lät den röra. Ja, då. Titta, ni kan få bilen. Jo, vi gör det. Jo, vi tittade. Nu är det lite paus från chipsen igen. Nej. Tack. Mm-hmm.
du Håkan Karlsson. Ja, det var omgången två. Två, det är jag. Ja, jag tänkte säga att det var Kim Tempa som låg på den andra.